Ja, tjena grabbar, det är jag som har Lloyden i Gällivare. Jag bara säger till er, nu när det är vinter, då är det underbart att ha en sån bil som Lloyden. Jävlar vad väl isolerad den är, vet du. Fan, ibland jag startar hemma, vet du, från Gällivare, ska åka på ett jobb nere i Östersund, vet du. Det kan bli 30 grader kallt i Gällivare, då är det 25 minus inne i Lloyden. Då kör man ner till Östersund, vet du, det kan väl ta ett par timmar, vet du. Östersund, där kan det vara 0 grader, vet du. Kommer fram, det är fortfarande minus 25 inne i Lloyden. Det kallar isolering det, vet du. Det är ingenting för några jävla tunnisar sådana bilar, vet du. Det gäller att ha grejer på. Jag brukar ha en t-shirt på mig, det brukar räcka, vet du. Ja, var annat i somras som vi ute och körde, vet du. Vi skulle ner till, Delsbo. Beirut, hon har en kusin vi ska hälsa på där. Så vi börjar köra då. Vi tänkte köra ner över en lördag, dricka kaffe och åka hem igen, vet du. Jag sa, fan, jag hittar inte riktigt i Delsbo, vet du. Jag har ingen aning, vet du. Det gäller att hitta rätt avfart, vet du. Vad fan, vet du. Annars missar man med 11-12 mil när man får stopp på skiten. Jag frågade en gubbe hemma, vet du. Så fan, hur kommer man till Delsbo? Sa han, för fan, det är inga problem, vet du. Kör ner till Hudiksvall, vet du. Sen tar du till höger och kör till du blir knivhotad. Då är du framme. Ja, visst, det är lugnt, sa jag, vet du. Så vi startar hemifrån, ja, vi ska köra ner till det på, vet du. Ja, visst, ja. Så det var en sån här fin sommar då. Så tänkte jag, fan, vi åker in och varar lite i Pite Havsbarn när vi ändå är på väg, vet du, en timme eller så. Så vi kör in och var jävla tomt, vet du. Så jag sa till Berit, fan, här kan vi ju näcka, vet du. Det är ju inte en människa här, vet du. Så vi har med alla palterna, vet du. Så, ja, fan, jag gillar att näcka, vet du. Det är ingenting att skämmas för, vet du. Jävlar, vet du, så här. Jag får maka dig lite, Berit, så du inte hamnar i skuggan, vet du. Jävla, vet du. Det finns det grejer. Ja, i alla fall. Så. Ja. Så låg vi så där och i alla år hade det så jävla skönt. Så plötsligt kommer det en fluga, vet du, och landar mitt på... Ja. Han landar mitt på... Ja, fan, han landar väl där det fanns gott om plats. Och det, ja, visst. Jag tittade nu, vet du, tänkte, fan, jag var så här, jag är jävla intresserad av naturen, så jag låg där och tittade och tänkte, berätta för Berit, de här jävla, de har facettögon, vet du, så, vad är det så? Jag har ingen aning om, vad fan, skiter väl jag i vad de har för ögon, jag hade läst det i alla fall. Så han gick där fram och tillbaka, det är så trevligt, nästan som ett husdjur, tycker jag. Så gick den en liten stund så här, man, kommer en geting, vet du. Han behövde också gått om plats. Han landade på samma ställe, vet du. Så. Då var de där båda två. Tänkte jag, fan jävlar, man kan öppna farm, vet du. Nej, ja, så jag låg där så jag tittade så att de är så olika och ändå de kompisar, liksom. Så de gick där. Plötsligt så tog hon inte att getingjäveln sticker, vet du. Alltså, han stack inte därifrån, alltså, utan han stack, alltså. Åh, jävlar, då blev jag förbannad. Jag retade upp och så tittade jag ner på dem, så sa jag, ska det vara på det här viset så får ni gå härifrån båda två.